Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V64 avslutningen invändigt. Försöker nummer ett Hennessy Boko att försvara ledningen. Här kommer två Vikens Energy och framförallt nummer tre Star Unique. Nummer tre Star Unique har ledningen ett par längder före två Vikens Energy som trean. Nummer ett Hennessy Boko som är ute i andra spår längre ner på innerspår. Nummer sex Invisible HC där bakom fyra Sexter Bob som är femma. Längre ner som sjätte är placerad just nu i femte invändigt tar vi nummer sju Skymaster. Upp mot första 500 metrarna är Tennessee Boko utvändigt ledare nu halvvarvet på 17,1. Drygt två varv kvar då tar ett Tennessee Boko över ledningen från tre Star Unique. Tredje invändigt två Vikens Energy. Fjärde invändigt sex Invisible HC följd i sin rygg av nummer fyra Sexter Bob. Där bakom som sexa på innerspår nummer sju Skymaster som nu går ut först i andra spår en bit ner. Ger då andra utvändigt till nummer 11 Comanche Moon. Som finns en bit ner i kön näst sist i fältet nummer 5 Valentin. Allra sist på innerspår 9 Asterix Online 1000 meter gick på kilometertiden 16,9. Markförluster har det varit för nummer 10 Above All och 8 Explosive Merlot. Där framme leder Konrad Luga. Diskvalificerad häst nummer 8 Explosive Merlot med Stefan Söderqvist. Konrad Luga i ledningen bakom ett Tennessee Boko som har drygt 1200 meter kvar närmar sig passeringen för 1500 meter. Konrad som jagar sin tredje seger här på Åby ikväll passerar 1500 meter på kilometertiden 16,6. Ska strax ut på slutrundan följde rygg av i tre Star Unique framåt först i andra spår 6 Invisible HC. Där bakom i andra utvändigt 4 Sexter Bob, tredje utvändigt 7 Skymaster, fjärde utvändigt 11 Comanche Moon. På innerspår som trea följer tre Star och Unique. Följs där bakom i fjärde invändigt av 5 Valentin. Allra sist invändigt där avslutar nummer 9 Asterix Online. Ut på den sista bortre, det är 700 meter kvar. Det är längdens ledning för nummer 1 Tennessee Boko. Som passerar 2000 meter på kilometertiden 16,5. Mindre än 600 meter kvar. Nummer 1 Tennessee Boko strax in i slutsvängen. 6 Invisible HC jobbar på först i andra spår i rygg på ledaren 3 Star Unique. I tredje spår försöker 11 Comanche Moon. Men det är tre hästar som rycker där framme, kanske bara två. I ledningen nummer 1 Tennessee Boko som har dryka längden till 6 Invisible HC med mindre än 300 meter kvar. Klar ledning här vid upploppets början för nummer 1 Tennessee Boko. Följd där bakom av 6 Invisible HC. Nummer 1 Tennessee Boko leder klart med drygt 100 meter kvar. 6 Invisible HC lika klar tvåa. Konrad Lugauer på väg mot en trippel här på Åby kväll. Nu sitter han bakom 1 Tennessee Boko. Diskvalificerad häst nummer 4, Sexter Bob. Dream.
Resultat, lopp 9, V646, dagens dubbel 2, V44 och V3s andra avdelning, Linus N. Olssons lopp och betravets ponnykusk Champion 2018. Här segrade nummer 1, Hennessy Boko, Konrad Lugauer. 2 blev 6, Invisible HC, Kristoffer Eriksson. Och 3, nummer 5, Valentin, Sven Dyrberg, ordningsföljd 1-6-5. Segrande Hennessy Boko, uppfödd av Boko Stables Holland, Nederländerna, ägd av Adamas HB Helsingborg, tränad och körd av Konrad Lugauer, som vi gratulerar till sin tredje seger här på Åby den här torsdagskvällen, och vi hälsar hela kretsen kring Hennessy Boko hjärtligt välkomna till prisutdelningen. I vinnarcirkeln och prisutdelare är Linus N. Olsson. Hennessy Boko tar sjätte segern i karriären. Han tar årets första när han tar tredje raka tillsammans med Konrad Lugauer, Adamas HB i Helsingborg är det som äger. Linus N. Olsson är prisutdelaren, en champion för blommor och annan champion. Gratulerar! Tack ska du ha! Vilka är de här Adamas HB som är din största hästägare, va? Ja, en av mina största hästägare vad jag har, ja, det är tysk ägare som bor norra Tyskland, nära Hamburg, och ja, vi har haft rätt så länge nu samarbete och det funkar bra. Trodde du när du flyttade hit att du skulle få fler tyska hästägare och tyska hästar med dig än vad du fick, eller var det som väntat, var det samma hästar, hästägare du hade i Tyskland som kom till Sverige? Ja, det är faktiskt inte rätt tid nu att snacka om det, för att det är en väldigt lång historia. Jag kan bara säga, jag kunde aldrig föreställa mig att ja, är det jobb i det sammanhang som är just nu, och jag är väldigt tacksam för det. Och ja, men sen satsade jag i början såklart på mina tyska kunderna eftersom jag inte haft några andra. Men ja, på den tiden var det så, jag hoppas helt enkelt att etablera sig på alla sätt och vis. Och ja, som sagt, jag är jättetacksam för att det lyckas så bra. Hur kom det sig att ni köpte in Hennessy Boko till stallet då? Ja, det är bror till Charlie Boko, och Charlie Boko gick året innan, tror jag var det, gick han världsrekord, och jag gillade hans exteriör, och ja, sen var han inte så dyrt heller som jag trodde kanske han kommer bli, och då slår vi till. Hur skulle du beskriva hur hästen rör sig, för han har en rätt så låg huvudföring? Ja, alltså han tävlar väldigt effektivt naturligt, och jag tycker han är väldigt skönt häst som är jätteelegant, och ja, han är en fin individ, och framförallt eftersom han blev alla kan utvecklas enormt, han blev mycket lugnare. Och är det det som gör att det är 3 felfria lopp i rad nu? Ja, garanterat. Han hade minst hoppat 2 bort som hingst. Det tror du? Så har det varit i alla fall. Men du gillar hingstar? Ja. Mer än Wallacker? Nej, jag gillar alla hästar, men jag tycker en hingst, ja, de har kanske lite extra utstrålning, men alltså, som sagt, jag har haft så många bra vallackar och stona också, men även bra hingstar, så det kvittas bara de är bra. Hur mycket pengar kan den här hästen tjäna i år egentligen? Ja, det får tiden visa. Jag är jättedåligt att
säga hur mycket de tävlar in, för att det har att göra med så många andra saker. Men jag hoppas att han håller sig fräsch nu, då kommer det bli säkert en eller annan kronor. Och en härlig rivstart på 2019 för stallet. Ja, det är otroligt. Så första gången i min karriär jag hade fler än en två hästar till start och alla vann, så det är skönt. Nej, är det så? Ja, jag har aldrig haft. Du har aldrig tagit en trippel? Ja, trippel, men jag har 5-6 stycken till start. Okej. Vilken dag då? Ja, verkligen. Så jag är väldigt stolt där. Grattis. Tack. En stolt Konrad Logauer säger det efter tredje segern på tredje försöket. Hennessy Boko vinner V64-6. Linus N. Olssons lopp. Segerflering då här i V64-avslutningen, Linus N. Olssons lopp. För tredje gången ikväll, Konrad Logauer den här gången med Hennessy Boko.